Om Albert Einstein skulle leva idag och man skulle låta honom kommentera den förda invandringspolitiken och den rödblåa kommunmajoritetens budget, så skulle han naturligtvis säga följande. Definitionen av galenskap är att göra samma sak om och om igen och förvänta sig ett annorlunda resultat. Bristen på socialsekreterare, vårdbiträden, sjuksköterskor och annan välfärdspersonal ska lösas med ännu mer invandring. Misslyckad integration där utanförskap bland utrikesfödda ökar ska lösas med ännu mer integration. Visionen om det mångkulturella samhället döps om till arbete för ett mer interkulturellt Eskilstuna. I praktiken är det samma sak. Mer av samma sak som skapar problemen är inte rätt väg framåt. Sen avslutningsvis, att kidnappa Albert Einstein. En judisk man som flydde från Nazityskland till Amerika för att där med sin kunskap bekämpa nazismen. Att kidnappa hans ord och hans tanke i Eskilstunas fullmäktige från Sverigedemokraternas sida. Jag ska inte svära, jag ska inte sänka mig till den nivån. Men det är faktiskt äckligt. Tack Jimmy, på ditt inlägg har begärt replik.